4, 3, 2, 1, kör! Start höger 5 till grus 50, vänster 6, 50, höger 3 plus 150. Litet krön till vänster 6, 50, höger 5, 150, över krön. Höger 4 plus i vänster 5 över krön. 150. Höger 2 minus. Varning nyper trångt. Vänster 2 halvlång, sorry. 180. Krön i höger 5 minus. Till höger 5 minus över krön. Till vänster 5. Höger 5 minus, öppnar kort vänster 2 minus före krön. Kort vänster 2 över krön menar jag. Ner 100. Vänster 6, 40, höger 4 plus 80. Vänster 5, varning, nyper 2 smalt, nyper 2 smalt. Höger 4 plus, vänster 5 över krön 30, höger 3 plus smalt. Vänster 5 minus 80, höger 5 80, höger 5 till krön, till höger 4, över krön, räcke ut inner, 200. Vänster 3 minus 40, höger 2 minus, timmer ytter, minus, varning nyper, nästa kommer höger 2 här, här timmer ytter, nyper smalt, vänster 2. Till vänster 3, 40. Höger 4, 50. Vänster 4 plus 100. Vänster 5 nyper 4 över krön 300. Höger 3 minus lucka halvlång 250. Höger 3 minus lucka halvlång 250. Höger 5 minus till vänster 5, 60. Höger 5 ner över krön, varning 60, vänster 2, 60 efter vänster 2, 80. Vänster 3 minus mål till höger 4 halvlång till stopp.